mina apelsiner och välkomna tillbaka till en sprillans ny video. För er som har missat det så är jag tillbaka på YouTube igen efter många om och men. Min föregående video där jag pratade lite om mitt framtida content och min målbild här på YouTube nu när jag är tillbaka kommer upp som förslag här, men också länkad ner i beskrivningen. Så kolla på den. I dagens video tänkte jag faktiskt göra en video som jag hintade lite om i föregående video som jag spelade in. Och det är råd till mitt yngre jag. Kanske mer specifikt råd till mitt 15-åriga, 16-åriga jag. Förstår ungefär hur jag tänker. Hon är lite nyfiken här och vill vara med på videon. Hej älskling. För er som inte vet så är jag 22 år idag, så jag tänker att de här tipsen är riktade då till 15-16-åriga Isabelle helt enkelt. Och ni som har följt mig på YouTube känner ju ändå 15-16-åriga Isabelle, eftersom att jag har varit offentlig på YouTube sedan jag var 9-10 år gammal. Så att ni vet ju ungefär vilket jag riktar de här råden till. Jag fick faktiskt den här videoidén från en av er. Jag hade bestämt mig för att filma in det här och så ser jag nu att det här har blivit en stor trend på TikTok och jättemånga som har gjort den här videoidén i olika former, som exempelvis tips till mitt 20-åriga jag, tips till mitt yngre jag och så vidare. Men dessa videos är väldigt givande, men först och främst vill jag säga, som jag även nämnde i förra videon, jag tycker man ska leva livet till det yttersta och leva i nuet, och jag ångrar ingenting jag har gjort när jag var 15-16 år, och jag tycker att man ska leva i den utveckling man befinner sig i. Men om det skulle kunna hjälpa någon så kommer jag med lite små tips som kan vara bra att använda, som jag önskade att jag tog till när jag var i den åldern, även om jag inte ångrar någonting. Lite kanske jag ångrar om man säger så, men kanske inte så här någonting jag ligger vaken om nätterna på grund av liksom. Så det är 10 stycken tips jag ska dela med mig av idag, så vi kör igång. Mitt första tips som jag vill ge till 15-åriga Isabelle, det är att inte ge upp dina drömmar och mål. Och det behöver inte vara just yrkesmässigt eller pluggmässigt eller liksom stora grejer, utan jag tänker mer så här fritidsintressen, sport och såna grejer. För att ta ett exempel så spelade jag basket när jag var yngre, och jag gav väl ganska lätt upp det för att det inte fanns något lag nära mig som, när jag blev äldre, som passade min åldersgrupp. Och idag, jag älskar fortfarande att spela basket och jag spelar mycket basket på min fritid på sommaren och sådär. Men jag ångrar idag att jag inte fortsatte och liksom tog tag i det här och letade upp ett basketlag, verkligen fortsatte att följa min dröm. För idag är det jättesvårt, alltså när man är äldre, att få motivation och hitta ett lag där man bara kan hoppa in, där man fortfarande kanske inte har spelat på några år och är fortfarande en nybörjare men ändå liksom är 22 år gammal, och att få den tiden och allt, att det ska passa ihop. Och jag önskar bara att jag fortsatte att spela basket och inte gav upp den drömmen. Men det behöver inte bara vara ju sport, men alltså exempelvis YouTube. Jag har alltid älskat att göra YouTube, men jag skulle aldrig kunna säga att jag har tagit det så seriöst som jag borde ha gjort. När jag kollar tillbaka på att jag kanske fick 100 000 visningar på mina videos, jag har ju till och med en video som har typ 700 000 visningar, och ändå så tog jag liksom inte betalt för samarbeten. Jag tog inte mig själv seriöst, om man säger så. Hade jag tagit mig själv lite mer seriöst på den tiden så kanske jag hade varit större på YouTube idag och kanske hade hjälpt fler människor och kanske haft det här som någon form av jobb. Alltså, vad vet jag. Men ta dig själv seriöst och ta dina drömmar och mål seriöst. Det kommer hjälpa dig jättemycket i längden. Som sagt, inte det här någonting som jag ligger vaken om nätterna och tänker på sådär. Men det är klart jag ångrar att jag inte följde mina drömmar på det sättet som jag kunde ha gjort. Och det är det jag tycker är så viktigt med mitt jobb och mitt arbete. För er som vet så jobbar jag med ungdomar, och då tycker jag att det är så viktigt att motivera dem och fokusera på deras skyddsfaktorer och vad som är bra för dem. Och verkligen motivera dem nu när de är så unga att verkligen fortsätta med det de tycker är kul och följa sina mål och drömmar. För att det kan bli något stort sen när de blir äldre, och inte ge upp, eftersom att jag kände att jag kanske var en person som gav upp väldigt mycket så fort det inte gick i min väg. Vilket hade lönat sig idag om jag hade fortsatt. För att saker tar tid. Och om du är bra på någonting eller tycker om någonting, fortsätt med det så länge du inte tycker det är roligt längre. Och inte bara ge upp bara för att saker kommer i din väg. Andra tipset jag har är lite mer deep. Och det är det här med att ingen kommer att tycka om dig mindre för att du tackar nej till saker och ting. Det kan vara tacka nej till att ses eller hitta på någonting. Eller tacka nej till tjänster. Eller tacka nej till, alltså vad vet jag, tacka nej till vad som helst. För er som har följt mig ett tag vet ju att jag är en person som har ganska svårt att sätta gränser för mig själv. Och svårt att säga nej till saker. Och speciellt när jag var yngre. Exempelvis så har jag varit i många
destruktiva kompisrelationer där jag har känt mig tvungen att göra saker som jag inte vill. Nu pratar jag inte om grova saker som droger eller någonting, utan jag pratar mer om att följa med på saker när jag själv kanske inte är intresserad av sakerna att göra. Kanske en dag när man faktiskt inte orkar hitta på någonting, man kanske mår dåligt eller helt enkelt inte känner för det, och det är fine. Man är inte tvungen att tacka ja till allting i livet. Det är klart man ska utmana sig själv och hitta på grejer och göra roliga saker när man är ung. Men känner du att du faktiskt inte vill, så är det okej att säga nej. Ingen kommer komma ihåg att du sa nej den där gången. Dina kompisar vill hitta på någonting när du mådde dåligt och ville stanna hemma och ha en lugn kväll för dig själv. För det är det jag kände med mitt yngre jag, att jag kanske tackade ja till väldigt mycket saker bara för att folk skulle tycka om mig eller för andras skull. Och jag har insett idag att det är fine att tacka nej, det är fine att sätta dina gränser och tacka nej till saker när du faktiskt inte vill, för det är ingen som kommer döma dig för det. Och gör den personen det, då är det ingen bra person och ingen person du ska ha i ditt liv. Det tredje rådet jag har till mitt yngre jag är att tappa inte dig själv för någon annans skull. Och det kan vara allt ifrån hjärtekross, alltså när du ligger på golvet och mår så dåligt när du är 15 år gammal för att du har blivit dumpad av din första pojkvän, och man tappar det helt. Alltså jag har ju själv varit där, och jag vet att det är många av er som kanske är där idag och man känner att jag gör vad som helst. Alltså man tar en del av sig själv och bara skiter i alltså sitt egna välmående och sin egna självrespekt för att man gör allting för att vinna tillbaka den här personen. Och det kan också vara det här med att skriva med folk på sociala medier eller prata med folk, att man känner att man kanske egentligen inte ens vill prata med den personen eller kanske göra de sakerna, men man gör det bara för att man känner sig tvungen eller man tappar sin självrespekt. Alltså man tappar sig själv helt enkelt för några andra skull. Glöm aldrig vem du är. Du är fortfarande dig själv. Du ska alltid ha ett fokus på vem är jag och vad vill jag. Inte vad andra vill eller vad andra tycker. För det kände jag mycket, att jag har alltid haft en stark personlighet, vilket jag tror många av er har. Men att jag ibland kunde tappa en del av den bara för att göra andra nöjda eller få uppmärksamhet eller bli omtyckt av andra människor som idag inte, jag hade inte ens kommit ihåg vad personerna hette. Det är på den nivån. Så det är riktigt onödigt, och det är en sån sak som jag vill ge råd mitt yngre jag. Det fjärde rådet är lite kluven i, men det är tro inte att du vet allt. Och lite av det som jag sa i början är ju att lev i nuet, och tror du att du faktiskt vet allting så får du göra det. Det är helt okej. Men jag vet ju när jag ser tillbaka till hur jag var som tonåring att jag kanske trodde att jag visste bäst och att jag hade koll på allting. Och nu när jag ser tillbaka när jag blivit äldre så kanske jag förstår att ibland kanske vuxna har rätt, och det kanske kan vara så att allting jag tyckte då kanske inte alltid stämde. Samtidigt så finns det inget sånt som att vuxna alltid har rätt eller att man ska lyssna på vuxna mer än barn. För barn och ungdomar är så viktiga. Det är vi som kommer leva i det här samhället i framtiden, så det är så viktigt att lyssna på vad barn och ungdomar tycker och aldrig liksom förminska deras åsikter och tyckande. Det är inte sant att vuxna alltid vet bäst, men det vi kommer fram till i alla fall att ibland så kanske man ska lyssna på sina föräldrar och kanske förstå att du är ung och har inte utvecklat din kognitiva förmåga att fatta vissa beslut. Men det är klart att du alltid ska lyssna på din magkänsla och lita på dig själv. Men ibland kanske man ska ta en tyst minut för sig själv och bara reflektera att jag kanske inte är en expert som 16-åring. Mitt femte tips är lite mer ekonomiskt relaterat. Spara dina pengar. När jag var i 15-16 års åldern så tog min pappa mina pengar och sparade. Inte alla då såklart, men så här sparpengar, och jag tjänade ju pengar på YouTube, så han tog dem. Och jag kunde verkligen inte förstå det, och jag tyckte det var helt alltså absurt. Men nu i efterhand, det var så jag lärde mig att spara mina pengar. Att inte bara använda upp alla pengar, utan så tidigt som möjligt som du börjar spara dina pengar, desto bättre är det. För att det är inte bara det att du kommer ha mer pengar sen, för pengar kommer och pengar går. Och det är inte så att du möjligtvis kommer ha kvar dina pengar som du börjar spara när du var 15 år. Att lära sig tänka ekonomiskt och lära sig att spara och fatta att man använder inte bara upp sina pengar, utan man lägger undan dem. Alltså på det sättet är jag glad att jag lärde mig. Det är ändå ett tips som jag tycker ändå att jag har gjort bra, men att jag kanske inte fattar syftet av det just då, utan det var på min pappas initiativ. Men hade jag fått gå tillbaka så hade jag själv velat ta initiativ och lära mig att spara pengar. Men idag tycker jag ändå att jag är ganska bra på den ekonomiska biten.
lite nog ganska bra på att fatta. Jag gillar att spendera pengar, låt oss inte ljuga här. Men jag vet ändå hur man sparar pengar och hur man ska tänka ekonomiskt. Och det är jag ändå glad för. Så det är ett tips också till er, och inte bara till 16-åriga Isabelle. Mitt sjätte tips är, förstå att allting du ser på sociala medier är inte sant. Allt är inte alltid som det verkar. För det var jag 100% säker på när jag var 15-16. Att alla par som man såg på sociala medier, de var helt perfekta. Alla tjejer och modeller, de såg exakt ut som i verkligheten. Vilket jag har förstått idag. Just också för att jag själv har hållit på med sociala medier. Nu vill jag ändå säga att jag ändå har försökt hålla det ganska äkta. Men jag vet hur lätt det är att vinkla ett perspektiv. Eller vinkla eller klippa en video eller vad som helst till det bättre. Alltså om jag ville så kunde jag bara välja och visa upp allt det bra i mitt liv. Alla snygga dagar, alla bra dagar. Min relation till min partner, min relation till min familj är perfekt. Och vi bråkar aldrig och allting. Så om jag vill så hade jag kunnat göra det. Och med den tanken så vet jag idag att allt stämmer inte som man ser på sociala medier. Och det här är så viktigt för er yngre att höra. Jämför dig inte med andra människor som du ser på sociala medier. För det kan vara så mycket. Och även idag, alltså jag är 22 år gammal, jag kan se en person och bli jätteavundsjuk och tänka, åh, tänk om jag levde som henne. Men då måste jag alltid påminna mig om det här. Alltså Isabelle, tror du att hon lever så varje dag? Tror du hon ser ut så varje dag? Nej, förmodligen inte. Mitt sjunde tips är att verkligen ta vara på din egen tid. När jag kollar tillbaka min tid som när jag var singel, vilket jag inte var så länge, för att ni som har följt mig vet att jag och min sambo har varit tillsammans i 6 år, så vi träffades när jag var 16, så att jag var väl bara alltså i min tonår liksom singel i några månader, men just då tyckte jag att det var fasansfull tid och det var liksom hemskt, men när jag kollade tillbaka på det så var det en av de bästa tiderna, för att jag utvecklade så mycket, man får umgås med mitt egna sällskap och verkligen göra det jag tyckte var roligt. Nu är det inte så att man ska bli begränsad på något sätt när man har en partner, det är inte så jag menar, men oavsett hur man vrider och vänder på det så är man mindre begränsad som singel, för att du kan göra precis vad du vill. Inte för att någon någonsin skulle säga till dig, eller förhoppningsvis, det finns ju de som gör det, men i alla fall i mitt fall skulle aldrig någon säga till mig, Isabelle, det här får du inte göra. Mitt råd är att verkligen uppskatta den tiden när du verkligen själv, nu är det inte så att när jag var 15 år gammal att jag kunde resa till Bali ett år, men man hade ändå den här ensamtiden och bara kunna utvecklas. Jag menar, idag bor jag och min sambo i en etta. Även om jag har en egen tid med mig själv och vi är väldigt noga med att se till att vi gör olika saker och så, så har man ändå en partner någonstans som man alltid har i bakhuvudet, som man är aldrig själv. Alltså, så som jag ser det så är jag och Brian ibland en person. Alltså vi har liksom vuxit ihop. Vi är väldigt måna om det, att man lever separat också. Sen den dagen vi bodde ihop, vi är ändå liksom på något sätt kopplade till varandra konstant. Och det är det jag tycker man ska ta vara på, när man bara är helt själv och inte har någon att förhålla sig till. Och jag vill inte att ni ska tolka det som att bara för att man ska ha förhållande så blir man låst eller begränsad på någonting sätt. Men jag hoppas ni förstår min bild av det här. Alltså, oavsett hur mycket man än vrider på och vänder på det, så har man ju ändå en partner som man ändå vill förhålla sig till och vara mån om på något sätt. Även om man inte behöver begränsa sig eller så här. Och jag inte ens förklara mer om det där, för att det blir bara helt snurrigt för mig. Nummer 8 är så simpelt som, hjälp dina föräldrar hemma. Alltså hjälp till hemma. Låt inte din mamma eller pappa göra allting själv. För att sen kommer du stå där, vilket jag gjorde, den mest curlade och bortskämda människan. Jag hade inte ens tömt en diskmaskin när jag flyttade hemifrån. Jag har ju fortfarande ingen diskmaskin, utan vi diskar för hand. Men idag kan jag stolt säga att jag har tömt diskmaskin. Men alltså jag var så lat, och jag säger inte att bara var mitt, det var inte så att jag var en skitunge som bara satt, utan det var mycket att mina föräldrar också curlade mig och jag kanske inte tog det initiativet som de förväntade sig att jag skulle göra. Idag ångrar jag så mycket att jag inte bara tog mer initiativ och hjälpte till, alltså dels för deras skull men också för min egna, att jag skulle lära mig. Dock så hade jag väldigt tur att när jag flyttade hemifrån så kom det nästan automatiskt, som att man tryckte på en knapp, att jag bara förstod hur man skulle göra. Men jag ångrar idag när jag vet hur det känns att jag gör allting själv, att jag inte hjälpte till hemma. Det 9:e rådet är, behöver inte berätta allting för allt och alla. Och det är det här med liksom att vara privat, personlig. Jag kan någonstans känna att tidigare så var den här sexkulturen och allting sånt där, så nedtystade, kvinnor fick inte tycka och tänka, de fick inte liksom vara sexuella. Jag har skrivit en tenta om det här faktiskt. Därför ligger det mig nära om hjärtat. Men i dagens samhälle är det nästan som att det finns en del som känner att man måste ta del av den här sexkulturen, för att man har varit så nedtystad i tidigare decennier, så att nu känner man att man måste nästan vara liksom så vulgär och liksom så. Och det är så jag kan känna igen mig. Jag säger inte att det är så för alla, men att när jag var yngre så kände jag väl att jag, inte just bara på den här sexbiten, men jag kände väl att jag behövde dela med mig om allting och så här för att vara så öppen och ärlig och relevant. Men idag har jag insett att ja, fast Isabelle, man kanske ska hålla käft ibland alltså.
Som sagt, man behöver inte berätta. Du har ingen skyldighet att berätta allting privat om dig själv. Och det finns skillnad på privat och personlig. Alltså det är klart man kan vara personlig och berätta grejer. Men det är klart du ska dela med dig av till familj och vän. Och det är liksom fine om man vill dela med sig. Om man vill vara icke-privat och bara dela med sig av allt till alla. Men det jag vill få fram är att du behöver inte göra det. Alltså om du vill och känner för det ska du absolut göra det. Men du har ingen skyldighet att sitta liksom på en fest och dela med dig av det ena och det andra till någon främling, bara för att du känner att vill vara öppen och ärlig och mycket. Men jag kan ju också säga att jag är väldigt mycket som person och jag är väldigt öppen och ärlig. Så att för min del är det ju också, ibland känner jag att jag vill dela med mig och ibland känner jag att jag inte vill göra det, och det är fine. Men känn aldrig att du är skyldig att dela med dig till folk för att vara relevant. Utan om du vill vara privat så är det inget fel att vara det, och du håller det du vill för dig själv och berättar det du vill. Och sen hur mycket eller lite det är, det spelar ingen roll. Alltså det är helt upp till dig. Det sista rådet och det tionde rådet är att våga testa nya saker. Och det kan vara från sport som jag nämnde tidigare, maträtter, ett nytt språk, alltså sådana grejer som du har tiden till när du är yngre, som du kanske sen när du börjar jobba heltid och blir vuxen kanske inte riktigt har tid att lära dig spanska på en månad. Men ta tillfället när du är ung och våga testa nya grejer som du är intresserad av och tycker är kul. För att ju mer du bygger på av erfarenheter och minnen och allt vad det kan vara, desto bättre. Och då kan du ta med dig det in i vuxenlivet. Det var mina råd till er, och jag hoppas att någon av dem hjälpte, och jag hoppas inte jag blev missförstånd för någonting för att jag ska hålla på och göra en utläggning på 10 minuter för varje påstående. Ni får jättegärna kommentera om ni har några råd eller om det är någonting som ni ska ta med er av de råden jag delade med mig av, eller om det var någonting jag missade som ni hade velat ge råd till ert yngre jag. Feel free att kommentera vad ni vill här nere, och som jag sa i tidigare video, kommentera även videoförslag, alltså vad som helst när vi ser mig, Miss Oktad, spela in. Så glöm inte att följa mig på mina sociala medier, så hörs vi och syns i nästa video. Puss, hej, leva på dig.